vi mördar så många? Lite Gardell och lite Persbrandt. Tjock som en jävla telefonkatalog. Lika intressant också kan jag säga. Ja, det får vi skratta och då kan jag slappna av. Nu har männen pratat sedan dinosaurierna dog ut, så att det här, det är mina två timmar. Nej, jag är inte så jävla imponerad av den där skäringen. Jag tycker jag har fått storhetsvansinne. Och gapar efter mycket.